Jajamän. Damson! Uzi funkar så ni... Jag kommer inte in nu. Ja, det är nice, nice. Tjena, man. Hallå. Titta på mitt handrörke här. Åh, oh, det är till! Rakt nej. Fram! Fuck, döda! Åh, oh, till! Där! Helt hård den här! Wow! Den springer! Ja, locka ut den. Okej. Okay. Vad fan? Du är en som dog. Ja, döda. Ja, fem döda nu. Fem kills. Holy shit, bro.